Jag kan sakna att stå och kissa, det var kanske för alltså så det var. Hon har varit en han tidigare. Ja. Hallå, nu är det inte. Jag är jättenervös. Alltså jag är svettig av händerna. Jag hoppas så mycket att han kommer ta, om hon nu berättar det, att han kommer ta det bra. Jag hoppas. Tja, mitt namn är Anis Domina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Hushurda 2021. Ja, nytt år, nya skrattfest. Vi är här, vi är tillbaka. Jag heter Anis, på den här kanalen brukar vi skratta. Och till min hjälp har jag min persiska drottning Behrouz i den så här blommig skjorta. Exakt. Jag tänkte jag skulle restarta 2021. Och höja upp min personlighet med en blommig skjorta på. Ja, det jävla, den är vacker. Ja, mot nya tider. Ja, jag känner ingen som har lika mycket blommiga skjortor som Behrouz. Det är faktiskt sant, jag älskar att gå i blommiga kläder. Men jag tycker det framhäver min liksom personlighet och min, jag vet inte. Din aura. Ja, min inre aura. Din inre aura. Ja, min inre aura. Är det som en blomma? Ja. Kan du inte berätta vad du sa förut när jag sa så här? Det känns som att min personlighet blomstrar. Ja, som herpes. Ja. Den blomstrar inte som herpes, utan den förhöjer lite tillvaro. Jag tycker ändå att så här, man känns lite ödmjuk i blommiga kläder. Okej, okay. Ja. Det ska jag ta till mig. Mm. Jag kan bara berätta, jag sa det förut att, till min tjej att jag har inga blommor med ute i dig. Så därför har jag på mig en blommorskjorta, för du är som att ta på blommor varje dag. Ah, bo. Jag säger till dem. Har du någon annan? Lifehack. Men vi ska reagera på första dejten. Jag tänkte att det finns inget bättre sätt att påbörja 2021 på det sätt som vi avslutade 2020. Korrekt. Och vi finns ju inga nya avsnitt. Nej. Så vi har grävt i lite arkiv och skimmat igenom och hittat en dejt som vi tror kan vara ganska kul. Vi väntar ju på nya avsnitt från första dejten. Men att kolla på så här gamla avsnitt på första dejten som vi fortfarande inte har reagerat på gav oss en idé. Jag har ju reagerat på väldigt mycket program genom åren. Hemliga beundrare, Middag med mitt ex, men inte med Berra. Så tror ni, hade ni velat att vi tar en gammal dejt från ett gammalt program och reagerar på nytt, fast jag och Berra istället? Kommentera där nere då. Och, så här, om vi får 10 000 likes, 15 000 likes, det är första videon på året. Får vi 15 000 likes, då kommer jag gräva fram, försöka hitta den roligaste dejten. Ni kan också lämna rekommendationer i beskrivningen som vi ska reagera på, som jag redan har reagerat på. Kommentera där nere och gilla videon, mycket viktigt. Och ni kan också följa Berra på Instagram, @berusbadre. För de som inte vet vem du är så kan jag upplysa dem. Berra är ju fett känd från Tidsreklamen. Hade du bokat tid för brorskärning? Nej, jag bara dagdrömmer lite. Ja, härligt. Akta lacken bara istället. Tack. Akta lacken där du ställer. Tack. Kan du säga så? Jag kan vara hon tjejen. Okej, ja. Vi är i showroomet. Ser att du kollar lite på bilen sen. Ja, så här. Ursäkta, har du bokat tid för brorskärning? Nej, jag bara dragit dag. Jag bara dagdrömmer lite. Ja, härligt. Akta lacken du ställer. Tack. Men med det sagt så ska vi sluta prata. Men vi kommer garanterat prata jättemycket i den här videon. Har du något att tillägga? Nej, utan att nu när du sålde in det där med gamla avsnitt så måste ni lösa det. För att jag blir själv jävligt spänd på att ta fram den här gamla grejen. Ja, så att tryck på like. Ja, 15 000, det här fixar ni. Kom igen nu, kör. Vi trycker play. Ja. Jalla. Först ut är Tova Sofia. Hon känner sig trött på utseende fixerade killar och söker någon som ser förbi hennes yttre. Men jag är ju väldigt dålig så, för jag känner att så fort om de ger mig någon komplimang för mitt yttre, då dömer jag ut dem direkt. Då känner jag att nej men okej, du ser bara det. Så att jag är ganska hård. Det är ju dock lite konstig inställning. Om någon säger att jag är vacker, ja, exakt. Då blir jag ju glad. Men hon måste ha träffat dåliga killar, eller? Ja, det kan det vara. Som bara liksom varit lite objektifierade. Ja, inte så bra. Nej, så att jag håller med. Det är bra om man får lite komplimanger för sitt utseende. Om ni där hemma får välja. Att bli kallad vacker eller att bli kallad smart. Vad väljer ni? Jag tror många väljer vacker. Men om du blir ratad då, om någon säger så här, jag tycker du var väldigt smart, men jag vill inte gå på en annan dejt. Hade du inte känt att så här, det är en sån här snäll grej man säger bara? Jo, det är det. Ja, man vill ju känna sig vacker och smart. Ja. Man vill inte bara, någon bara, gud vad du var sexy. Utan man vill att någon ska säga så här, men du var jävligt söt, vacker tjej eller sådär. Tack. Ja, exakt. Så du vet det. Hallå, hej! Välkommen! Tack. Men det är också ett försvar för mig, för då känner jag att då slipper jag att det går så långt att jag behöver berätta om min bakgrund. Hej! Hallå! Vad sa hon? Då slipper det gå så långt att jag behöver berätta om min bakgrund? Ja. De lär väl berätta vad den bakgrunden är. Ja, okej. Okay. Ja. Välkommen! Tack! Jag kan sakna att stå och kissa, det var kanske för... Alltså, så det var... Åh! Oh.
Okej. Okej, så att hon har varit en han tidigare. Ja. Det är jävlar. Det här är annorlunda. Det här är annorlunda. Det här kan bli jävligt intressant, känner jag spontant. Ja. Men tror du att den de har matchat upp med, tror du han vet det? Det vet jag inte. Nej. Okay. Tror du hon kommer berätta det under dejten? Jag försöker tänka liksom... Alltså om man ska vara ärlig, om man ska vara rak och ärlig här och inte försöka förfina vad det är. Mm. Om man sitter på en dejt med någon mm. och den personen berättar att den tidigare har varit av motsatt kön. Mm. Då är det ju väldigt, kommer det vara en dealbreaker för väldigt många. Mm. Det absolut, tyvärr. Så kan det vara. Och det är inte så kul kanske, men så är det ju. Mm. Det tror absolut. Jag. Jo men absolut, det tror jag. Det kommer ju med mycket... Det är typ, ja. Och sen tänker jag så här, rent genetiskt så kanske vissa grejer som man också vill ska finnas där. Med... Ja, man kan ju inte få barn. Typ, nej, exakt. Eller hur funkar det? Nej, det saknas. Alltså, ja, jag vet inte vilka nivåer man kan göra sån här alltså, könsbiten på. Nej. Det ska ju vara väldigt avancerat. Ja. Vi kanske ska tydliggöra direkt att vi är inte så utbildade på området. Nej, det är korrekt. Så ta oss med en nypa salt här. Exakt. Vi utgår från den kunskap vi besitter. Mm. Och menar, ja så. Det här är... Exakt, den kunskapen vi besitter. Noll kunskap. Ingen får ta hela upp här. Det här är för att det är underhållning. Men hon var väldigt vacker. Ja. Jag misstänkte inte att det var det som hände. Jag hade inte sagt att jag hade aldrig misstänkt att det hade varit en hand tidigare. Det här ska bli intressant. Okej. Okay. Jag längtar till att få... man vill ju se minen på den på dejten om hon berättar det för honom. Ja, hon måste ha... Där måste hon dock ha som ett jävligt stort problem i alla sina dejter. Ja! Jädrar. Ja. Kom igen, kör du. Vad dricker den eleganta madame? Någon sån här strawberry daiquiri eller något. Ja, en söt god drink liksom. Ja, slänger lite prosecco kanske. Ja, vad gott. Vi löser det till dig. Tack. Vad söker en kvinna som du? Men jag vet ju inte det. Du vet inte? Det är det som är grejen. Ingen aning alls. Nej, jag är lite så trött på alla så efterhängsna killar. Vill du ha något på riktigt? Ja, någon som ser liksom genom allt. Jag vill ju träffa någon och liksom skapa vårat liv. Men jag har känt att vilken kille ska välja mig i slutändan när jag inte kan bli gravid. Jag förträngde min bakgrund så länge att det blev ett självförakt som är svårt för mig att sudda ut. Det där är jävligt mörkt alltså. Ja, det måste vara jävligt tufft för henne att ha det där bagaget hela tiden. Oh. Och att hon vet att så här, det finns inget bra sätt att berätta det här på. Nej, det gör verkligen inte det. Och då vill man ändå ge henne hatten av att hon ändå är här. Ja, verkligen starkt. Hon är en bra representant för andra, vad heter det? Jag har ingen aning, jag vågar inte gissa. För andra som går igenom den här fasen, det är ju starkt som fan. Jag tror också att när hon väl hittar någon som accepterar henne för den hon är, om man säger så, så kommer hon vara så jävla glad. 100%. Ja, hoppas hon träffar en nu är det så här, nu vill man att hon ska berätta det och den personen ska ta det bra. Det är ju exakt. Jag är mer rädd så att han ska vända. Han bara ser, så sitter jag här och så bara vänder han i dörren. Lägg av, ingen skulle vända sig när man får se dig alltså. Inte. Behöver inte oroa dig. När jag var liten så trodde ju mina föräldrar att de hade en liten son. I och med att jag föddes med manligt könsorgan. Men... jag har alltid känt att det var fel. Det var liksom som en missbildning för mig. Jag kände att det är någonting som ska bort. Det är liksom, det hör inte hemma här. Jag började med hormoner när jag var 16. Så att när jag var 18 så då var det liksom klipp. Finito med. Ja. Och sen dess har jag varit kvinna till fullo fysiskt. Jag har ju inte ändrat något på insidan utan jag är ju samma person. Nej, jag tror bara att jag behöver kanske någon som jag känner mig trygg med och att jag känner att jag kan hitta det här lugnet och någon som tar ner mig och liksom älskar mig för den jag är och som gör att jag känner ett lugn. Hej! Hej, tjena. Så. Jag vill bara säga det. Efter hon har berättat det här jag vill så jättegärna att hon hittar kärleken. Ja, 100% alltså. Det här ska bli, det här är intressant. Man är lite så här tagen, man vet inte vad man ska säga. Vi håller tummarna. Ja, vi håller tummarna. Välkommen. Tackar. Ska jag ta din jacka? Ja, jättegärna, absolut. Ska vi se, vad var ditt namn? Carl heter jag. Carl. Här har vi Carl.
En varm och genomsnäll värmlänning som älskar naturen och skogen. Och som vet precis vad kärlek är. Kärlek för mig, det är den här glädjeruset man får. När man ser personen och den längtan efter personen. Och att bara känna doften och känna sig välkommen hos. Omhändertagen. Det är kärlek för mig. Att man förstår varandra. Och det är det jag vill känna igen. Din dejt, han kommer redan. Det är så? Ja, ja, vad bra. Han sitter i baren och väntar på dig. Ja, mörkorea. Mörkorea? Ja. Vill du springa upp? Jajamän, du har svästen. Tack. Tack. Hallå. Hej. Hej. Tjena. Kram, ja. Sofia. Hej, kom. Tjena. Trevligt att träffa dig. Detsamma. Vad kul. Ja, men verkligen. Var det bra? Ja. Ja. Är du från Åland? Nej, nej, nej. Vähä? Det lät som det. Västerut. Jag är nästan norsk, jag vet inte. Jaha, vadå typ? Eller? Karlstad. Karlstad. Så här rent spontant. Ja. Han känns som en ganska lugn och så här satt person. Inte så dömande. Nej, faktiskt. Så att han kände, jag fick en bra vibe. Mm. Det är båda gott här. Ja, verkligen. Ja. Ja, men många misstår ju norrlänningar med värmlänningar. Klassiker. Ja. Jag tycker att hon lyste på ett sätt. Det fångade nog mig. Gjorde det. Och väldigt sån, ja, strålade. Men det är som en värme. Det är som en fluga som dras i en lampa. Lite grann så. Man vill dit liksom. Och veta mer. Man vill känna på det. Hur länge har du varit singel? Typ 3 år. Ja, okej. Okay. Inga barn eller? Nej, 300 har jag. Har du 300? Ja. Åh, vad är det för katt? Katt? Åh, jag gillar ju inte katter. Alltså jag får ju lite panik av att han inte vet. Alltså jag sitter också och bara tänker så här, när ska det här ögonblicket komma när han får veta, bara för att veta hur han reagerar. Ja, för det är, det är inte en, det är inte så, det är inte en liten grej. Nej. Så att när de pratar om katter och hundar, tänker man så här, ska ni inte bara gå in på det här mer huvudsakliga saker? Alltså det är så fel att säga, men det är ju liksom det är en elefant i rummet. Exakt, det är en elefant i rummet, för att man vill ju veta hur han reagerar. Ja. Om han är, alltså, och vad han har för liksom tankar kring det, och är han fine med det, och för att annars blir det egentligen Rob han pratar om, ja, fram tills dess. Jag är med så crazy dog lady. Okej. Sorry. Okej, hej då. Så, nu kommer jag. Vad härligt ni har det. Sen jag kom ut så är det svårt. Jag känner att jag vill vara ärlig när jag träffar en kille. Samtidigt känner jag att det är inte, jag skriver som inte i pannan. Jag tycker inte jag behöver presentera mig som hej Sofia, jag har bytt kön för 16 år sedan. Härligt. Kanske idag så kanske jag bryter mönstret och berättar på första dejten. Klart att det är skrämmande. Jag måste komma över den tröskeln, känner jag. Det måste ju verkligen vara, framförallt om hon träffar någon. Alltså om hon inte berättar det direkt, då kommer hon ju tänka på det hela tiden. Ja. Och det blir ju, alltså desto längre hon väntar med det, desto jobbigare måste det bli, och desto mer hon tycker om honom. För att hon kommer ju vara rädd, jag antar att man blir rädd att det ska skrämma iväg. Alltså hon, det måste vara typ det enda hon sitter och tänker på. Ja, även fast hon pratar om det. Det är det enda jag sitter och tänker på. Ja, exakt, det är det enda jag tänker på. Men alltså, och det känns så kul när han bara, men jag har 3 katter. Och ja. Det blir så här, man bara, okej, men kan ni komma till det här ni ska prata om liksom? När man, alltså, ja, det ska ju inte, egentligen ska det ska ju inte behöva vara så. Nej, det ska ju inte som att spela någon roll. Ja, det känns som att alla typ, vi, de, produktionen, alla sitter och väntar på att det här, alltså bara hur det ska liksom levereras, ja, och hur reaktionen, exakt, ja, hur reaktionen kommer att vara. Men hur kommer det, varför är du singel då? Första svaret är, det är ju inte full katt. Best friend, kollega. Men jag tänkte, du, varför var ditt första insikt när du liksom såg mig? Det var trevligt. Det såg bra ut. Du är fin. Tack. Ja. Varför känns han livrädd? Men det känns som att hon fiskar lite också. Ja. Ja, hon bara, vad var ditt första intryck när du såg mig? Hon bara, vacker, snygg, trevlig. Hon bara, Så här står med sugröten och bara och försöker liksom läsa av honom lite. Ja. Och du hade ju beställt en majestätisk drink. Ja, men eller hur? Den såg jag först. Hallå? Nej. Jag är här idag för att jag söker efter kärleken. Jag söker efter att finna svaret på vad kär är. Det gör jag. Och jag hoppas att det är idag. Nu hugger vi in. Ja. Ursäkta, kan jag få ketchup? Eller? Ja.
Han ser ju väldigt nöjd ut i alla fall. Ser du? Ja, ser du det härifrån? Ja. Alltså gud, vad pinsamt. Jag har glömt ditt namn. Det är inte alls pinsamt, för jag har... Har du glömt mitt? Ja, det har jag. Ja. Okej, skål för det. Skål. Men vet du vad jag ska berätta om så? Jag kommer aldrig glömma ditt ansikte. Sanningen är att han kommer ju aldrig glömma hennes ansikte. Jag tror han är lite intresserad ändå. Ja, det tror jag. 100. Ja. Jag hoppas ju bara att den känslan kvarstår. Verkligen. Det känns som att ju mer de liksom ändå kommer upp, som du sa, ju mer intressant det ska bli att se hur reaktionen blir när det väl kommer. Det vore ju lite kul om hon väntar med det tills de frågar, vi ska gå på en andra dejt. Tror hon kommer se det under hela dejten? Jag tror hon kommer se det vid något tillfälle. För att hon sa det innan att hon vill göra det, typ. Ja. Men hon måste ju inte, alltså så. Ja, jag vill bara fortsätta komma och se hur vi ser. Men vad gillar du för tjejer då? Svår fråga kanske. Ja, nej, men god och glad. Mm. Tar hand om sig själv och andra. Omtänksam, varm. Mm. Öppen. Han känns ju som en väldigt enkel person. Ja, verkligen. Men kolla på hans blick exakt i det här tillfället. Mm. När hans efter... Han var en bra tjej, god och glad, öppen. Ja, han är som om han vet att hon har en hemlis. Ja, men det var därför jag sa, när hon bara, det känns som att hon fiskar. Det känns som att så här, det är någonting som hänger i luften. Ja, som inte har pratat, så jag vet inte. Vettig. Ja. Vad det nu innebär. Exakt. Alla tänker olika. Vet du. Ja, men så är det ju. Ja. Oj, nej, så här. Nu. Vad skrattar du? Moroten. Det var tur att inte jag fick den då. Ja, det var det. Okej, men berätta något så här annat då. Någon så här, berätta någon hemlighet eller någonting då. Något jag inte vet. Chocka mig. Det är lite kul att hon säger det. Det är det. Men jag tror också att nu lobbar hon upp det. För han kommer ju säga, din tur. Och vad ska vi köra? Ska vi köra en lek med vem som chockar vem? Vi lägger 1000 spänn, vem som chockar vem först? Ja, nej, men alltså, hon försöker ju leda in det här på någonting för att kunna så här, hitta ett bra tillfälle att säga det på. Ja. Hon är inte heller van att behöva säga det här heller. Så nej. Hon, alltså, du kan inte bara... Ja, men vad jobbar du med? Jag jobbar med det. Ja, du förresten, jag har varit en kille tidigare. Ja, det finns inget... Ja, det är så jobbigt! Ja, det är så jävla jobbigt! Det går inte bara liksom, alltså... Det går inte att bara kasta in det, så ska man bara okej, och så bara fortsätta man med det man höll på med. Men jag tycker också, jag tyckte det var jättekul att hon bara, vänta, det här blir ett chock av mig. Ät nu. Något oväntat. Jag är andlig. Jag tror på spiritualism, andlighet, andar. Ärligt. Meditation och spöken. Nej, jag det. Jag ska, hon måste gå och tänka så mycket på det. Alltså det spelar ingen roll vad han säger. Han bara, jag är andlig. Hon bara, va? Är det sant? Gör det? Okej. Okay. Mm. Ja. Alltså hon vill liksom bara... Hon vill ju komma vidare till den här grejen som hon ska säga. Ja, jag får den känslan. Ja. Själv då? Nu är det inte. Jag får panik! Jag är jättenervös. Alltså jag är svettig av händerna. Ja. Så bara, chocka mig. Jag ser nog, vänta. Ja, jag är andlig. Nu är det inte. Ja. Jag hoppas så mycket att han kommer ta, om hon nu berättar det, han kommer ta det bra. Jag hoppas det. Nej, men nu kom, alltså, om hon inte berättar det nu, då kommer hon aldrig säga det. För att hon la upp det så här, säger någonting, chockar mig. Och nu han sa, du då, nu är det din tur. Ja, vad ska jag? Du skulle slå det. Ja, eller hur? Alltså, jag har ju så mycket egentligen, men... Nej, det är lugnt. Det är svårt så här, du vet. Jag måste bara säga... Jag känner så mycket för henne! Det är helt sjukt! Jag har så mycket empati för henne. Fy fan, alltså. Man ser ju på henne exakt att hon vet vad hon egentligen ska säga. Men hon... Alltså, Det är som att hon, det är lite som när man står på 10:an, du vet. Och ska hoppa. Hon är så. Hon är på väg nu. Vi hejar. Nej, jag försöker komma på något så här om jag ska... Det är så svårt, jag vet inte när är rätt tidpunkt att berätta. Det är en väldigt speciell situation här nu. Jag vet. Och så kanske man alltså så skulle dela någonting. Men så känner jag att
Ja. Du behöver inte dela allt. Nej. Okej. Okay. Jag är lite feg där. Det är nog att jag blir sårbar. Jag... Ja. Du behöver inte. Nej. Han är så genomsnäll. Ja. Och jag tror att när han är så fin kille, ja, då vill hon berätta det ännu mer. Exakt. Men jag tror inte hon kommer berätta det. Jag tror inte hon kommer göra det. Men det, när hon sitter så där ändå och inte vill släppa det, jag får ändå känslan att hon verkligen har bestämt sig för att det här är tidpunkten där hon ska kunna liksom, ja, men vara öppen med det. Så det, jag vet inte. Det är som du säger. Hon står verkligen där på trampolinen och, ja, och gungar liksom. Ja, fan. Kommer vi? Ja, ja. Mm. Skål. Skål. Ja. Ja, men du gillar skog. Jo, du gillar ändå fiske och lite musik och så här. Och egen företagare. Hur går det för dig? Men titta, måste du byta hela duken liksom. Du skvätter med såsen och du trappar. Ja, choklad överallt. Titta, mysigt. Jag tror att de diggar varandra. Det tror jag med. Ja. Oj, kolla. Är det för att för att jag är så snygg så du är så nervös? Ja, faktiskt. Du skakar. Ja, man ska inte säga faktiskt. Nej, men du är väldigt fin. Du är vacker. Tack. Ja. Detsamma. Mm. Ja. Jag inser att jag är så kass på dejter, liksom. Ja, om man är expert på att dejta så är det väl inte ett bra tecken? Nej. Man ska ju vara värdelös på att dejta. Man ska inte göra det små år. Nej. Alltså det känns ju som att han är jätteintresserad. Ja, han är ju intresserad. Ja, ja. 100%. Så jag kommer ju så jävla ledsen om det faller på den grejen nu. Ja, men grejen är så här, ju mer de ändå verkar bekräfta att de gillar varandra, då när de sitter där i slutet och bara ska gå på en annan dejt, om båda då säger ja, alltså då har hon inget, och då måste hon ju antagligen vilja säga det då, ja, tänker jag. Ja, ja. Det, till slut så blir det ju oärligt att inte säga, ja, det, tänker jag. Fast så ska det inte heller vara. Nej. För att hon är ju kvinna i slutet av dagen. Ja. Sen är det, jag tror det är också mycket rädsla. Så här, det finns ju andra grejer som gör att det här kan vara en dealbreaker. Typ det här med barn. Ja. Jag till exempel. Jag vet inte om det är så att jag kan få barn. Jag tror det. Alltså, så vitt jag vet så kan jag få barn. Mm. Men, och jag har svårt att se ett liv framför mig. Utan en mini-anis någonstans på vägen. Mm. Så det kan ju också vara en dealbreaker för någon. Exakt. Ja, men absolut. Och det är ännu jobbigare, för då blir hon rädd att, alltså det är så, ja. Mm. Och det, alltså den känslan kan ju vara, det kan ju vara någon som inte kan få barn av andra skäl än att man inte bara gjort ett sånt här könsbyte liksom. Men det är klart att många har den liksom på listan, att det behöver finnas till för att de ska göra det. Så det är ju nog många som kämpar med den känslan liksom. Ja. Däremot han känns ju faktiskt också som en jävligt fin kille. Ja. Så. Ja, jag har hopp. Jag har hopp, helt klart. Men det är så här, det känns som att så här, i vanliga fall kanske man kan liksom bena ut det de pratar om och lyssna. Men nu, det känns som att så här, man, det känns inte, det är bara kallprat. Ja, det är bara en lång sträcka till att man ska få se om det här kommer fram eller inte. Ja. För då kan man på riktigt börja prata. Ja, ja, exakt. Så att, det är det. Ja, verkligen. Ja. Vi tittar vidare. Det är så. Jag tittar väldigt mycket i ögonen. För ögonen, det är... Det är som att titta i en film av människans liv, om man säger. Ibland så är det som att sitta och titta i en eld som jag älskar. Du kan sitta och titta i flera timmar och ha personen rätt ögon. Så, ja. Det kändes ändå som när vi kollade varandra ögonen så att det fanns liksom någon liten, alltså, gnista av något slag. Kanske. Splittar vi? Ja, men det tycker jag. Se vad det blir. Vi splittar. Det är första gången någon splittar notan. Är det så? Ja, det känns som att det är alltid killen som betalar. Ja, det är fan sant. Ja, hon är intressant. Hon är intressant. Ja, att du inte sa det. Du är redo, eller? Ska vi gå ut där? Samma väg, eller tar vi bakvägen? Jag vet inte om det var rätt eller fel och inte berätta om min bakgrund som transsexuell nu. En del av mig känner att det var dumt och inte, för att jag ville bara. Men samtidigt känner jag att jag vill ju lära känna honom lite, och jag vill att han ska lära känna mig innan jag
det blir ju sånt moment 22. För jag hör verkligen vad hon säger. I att om hon berättar det, då kommer allt kretsa kring det. Ja, och hon är ju så mycket mer än den grejen. Ja, exakt. Jag köper också det att så här, man kanske vill lära känna varandra först, se om det finns någonting där innan då man går vidare och då kanske man då berättar det. Och när man har berättat det, är det så att personen liksom inte ser det som en dealbreaker, då vet man att man, det här är en bra, det här är någon jag kan vara med. Liksom. Mm. Men jag typ önskar ändå, nu vet jag inte om hon kommer säga det, men jag önskar att hon säger det. Ja. För det känns som att hon skulle se det själv kanske som en, inte seger, men som att hon hade velat göra det. Ja, hon vill ju göra det. Jag önskar att hon verkligen säger det. Ja. Jag vet inte. Jo, men för att jag har så svårt att bara vara mig själv. Typ. Men det är väl för att jag känner liksom inte att det duger. Så att jag måste vara... Åh, gud. Nu förstör jag allt smink och så. Men det är alltid så. Jag känner liksom att jag är aldrig good enough. Alltså... Skulle jag bara sagt det, eller? Ska ni lämna oss nu? Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Vi får väl försöka med det. Eller jag vill att vi försöker med det. Ja. Alltså, jag tänker att avståndet är lite så här problem för mig, tänker jag. Men... Nej, men jag tycker absolut det är intressant. Och... Ja. Vi kommer att höras. Ja, men du får... Alltså, det är så jobbigt också att han har ingen aning. Fan, alltså... Alltså, man märker ju att det här påverkar henne. Ja, det är så hjärtskärande. Men fan, jag vet inte. Jag vill att hon ska säga det. Men det verkar väl inte som att hon kommer göra det. Nej. Det känns som att det skulle vara viktigt. Ja. För även för andra människor som är i samma situation. Att man liksom, alltså hon kan gå i bräschen lite. Ja, men vi vet ju inte vad som är rätt eller fel heller. Nej, det finns inget rätt eller fel. Men jag önskar bara att hon gjorde det. För det känns som att så här, jag vet inte. Det skulle vara nice liksom. Att hon bara gör det. För hon vill ju det. Man ser ju på henne att hon plågas av att hon inte gör det. Ja. Om man tycker hon spackar. Ja. Tack så jättemycket. Tack snälla för att ni kom. Jättetrevligt. Jag tycker att du lyser på ett väldigt fint sätt. Tack. Ja, du verkligen lyser upp och det var det första jag tänkte på när jag träffade dig. Oj. Verkligen. Och snällt. Det ska du veta. Vad glad jag blir. Mm. Jag blir helt rörd. Mm. Jag tycker att vi hade så här bra snack och det flöt på. Jag tycker. Nej, men det var ju mycket jag blev ändå så intresserad av. Mm. Man blir nyfiken. Ja, men ja, exakt. Verkligen. Det är en liten grej. Åh, gud. Kom igen! Alltså, fy fan, jag kommer bli så jävla glad om hon verkligen gör, alltså, om hon gör det. Nej, men jag är ändå väldigt rak och ärlig. Mm. Typ för 16 år sedan. Ja. Mm. 16 år sedan. Kom igen! Heja på dig! Jag behöver bara liksom säga. Tror du han anar någonting nu? Det här Nej. Jag tror han tänker typ så här, vad har hänt? Har dina föräldrar rätt i bil och lycka? Har någonting ärrat dig? Alltså förstår du, jag tror inte han tänker så. Så genom mycket jag en könskorrigering. Okej. Ja. Och jag har levt liksom med det i hemlighet så många år. Och sen för typ 2 år sedan så gick jag ut med det. Jaha. Och leva öppet. Och då sen dess innan så berättade ju inte jag för killar. Nej. Men nu var det dags att liksom bryta det och vara... Oj, vad häftigt den där. Han ser jävla bra kille. Jag älskar honom. Jag är så jävla glad alltså. Jag älskar honom. Alltså, hon är så jävla cool alltså. Ja, verkligen. Och fy fan vad sajt att hon ändå, alltså hon bara sa det. Ja. Fy fan vad coolt. Alltså, nu får vi se vad som händer härifrån. Men det var så jävla viktigt att hon sa det. Ja, men gud, vadå? Jag hade ingen aning. Tack så mycket. Ha det så bra. Jag vill ändå att
Vad bra. Var ärlig mot dig. Vad starkt av dig att göra det. Ja, och jag vet alltså så det. Modigt. Ja. Så jag vet inte, ändra det liksom, ser du på mig annorlunda nu eller? Jag måste svara att jag måste ju fundera ja, lite grann. Ja, men det förstår jag. Och det, men det köper jag helt. Ja. Och jag tycker, absolut. Men det är bättre det än att... Ja, absolut. Jag vill ju fortfarande höras med dig, ja. Såklart. Men jag måste fundera, ja. Absolut. Jag är bara imponerad av att... Och tacksam för att du berättade. Ja. Jag tycker det var modigt. Jättebra. Så. Ja, för det var inte lätt kan jag säga. Nej, nej, nej. Men det var ändå skönt att säga det. Jag kände det. Det var rätt. Ska vi dö vidare? Ja. Lämna här. Det tycker jag låter som. Vi gör det. En bra idé. Ja. Tack. När Carl hade funderat klart... Avståndet ja. Blev för långt. Ja, men jag vill ändå... Tror du han var ärlig ja. Där? Jag vet inte, men jag fick ändå känsla att han var en jävligt genuin ja. Person. Jag gillade ändå sättet han liksom uppförde sig och hur han var. Han var ändå väldigt så här, berömde henne, uppmuntrade henne. Det var jävligt bra, coolt, hela den här grejen. Ja. Och stärkte henne, det var ändå ja. Känslan jag fick. Sen, jag menar, de här dejterna, det är ju en av 100 som slutar med att de går vidare. Ja, det är känslan. Ja. Men han var riktigt skön kille och jag är så jävla glad att hon också gick. Vad heter hon? Tove Sofie? Tova Sofie. Tove Sofie, ja. Jag var jävligt glad att hon ändå gick ut och sa det. Ja. Det var viktigt för mig. Ja, är det så? Ja, det du var... blev dedikerad. Ja, jag var helt... Alltså, jag vet, så att jag bara ville att hon skulle göra det. För jag kände hur hon plågade, ja. Förstår du? Ja. Jag blev så jävla glad när hon sa det. Så jävla starkt. Ja. Alltså, det är viktigt att det är fler som ändå vågar göra så. Och ja. Verkligen känna sig. Hon sa så här, hon bara, jag har alltid känt att jag inte är good enough och sådana här ja. Grejer. Sånt är viktigt att man ändå gör upp med sig själv. Ja. Men, nej, ja. Så det var jävligt starkt utav dig. Vilken grej, en annorlunda dejt här, helt ja. Klart. Det var en lite emotionell åktur faktiskt. Ja, faktiskt. Men det, intressant. Ja, man satt ju faktiskt som fastklister. Alltså. Ja. Och det hoppas vi att ni också ja. Har gjort. Men det är där någonstans vi kommer att avrunda. Ja. Och kom ihåg, 15 000 likes ja. Så gräver vi lite gamla program. Vi väntar på lite nya dejter från första dejten. Vi kommer gräva i det här arkivet också. Men kommentera vad ni tycker där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Följ oss båda på Instagram. Har du någonting att tillägga? Nej, utan se till att fixa de här jävla 15 000 likesen. För jag är så jävla hungrig på att gräva i arkivet. Så det är bara att börja köra. Och det är där vi avrundar. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Motherfuckers. Hej, hej, hej. Hej då.